Storm, ska jag veta. Nu sitter vi här, alltså vi, det är då Noah, kan jag säga honom där? Tjena. Noah, Hanna och Miss G är på den sidan där. Ser du där? Ja. Vi sitter på en restaurang och äter, och när vi kom hit idag så möts vi av den här skylten. Reservera, står det. För att när vi kommer hit så, eftersom Noah och sitter i rullstol, så är det svårt för dem att komma under vissa bord och så. Så vi får alldeles speciellt bord när vi kommer hit. Och idag sitter vi ute och äter och det är jättefint. Det är varmt, det kanske är 25-26 grader kan jag tänka mig, ute. Och det är lite disigt just nu, ska jag få säga bak. Det är fin utsikt här, va? Och då tänker jag inte bara på Hanna utan jag tänker baksidan här borta där. Där är det väldigt fint med havet och några där och badar och... Ja. Helt enkelt är det fantastiskt bra. Men vi är här och äter. Man måste äta. När vi ska iväg och äta när vi sitter och jobbar på kontoret så tar det alltid lång tid innan vi kommer iväg. För vi har så mycket att göra och vi ska fixa bara det och bara det och bara det. Sådär, va? Men idag bestämmer vi att klockan ett åker vi. Även om vi inte klarar med allt vi ska. Annars blir man trött och gnällig och hänger så. Det står i Bibeln så här att Jesus säger att Guds ord är som bröd för oss som vi ska äta. Det är också viktigt, för om vi inte får i oss Guds ord, ja, då tappar vi liksom gnistan i vår tro. Och det är viktigt att inte göra det. Så man måste äta både mat, men framförallt också läsa Bibeln varje dag. Det får man inte glömma bort att komma ihåg. Bra, ha nu en bra dag, så ska vi äta färdigt. Idag ska ni vinka kanske. Om ni orkar i värmen, det är så varmt. Så varmt. Vad äter du, Hanna, idag förresten? Jag vet inte, det är någon sörja. Det är någon sörja, sörjeligt kanske. Nej, det är nog fläsk där. Och du, lax. Du äter lax där. Och jag äter också lax, ja. Okej. Okay.